I förrgår på kvinnodagen strejkade flera hundratusen kvinnor i hela Spanien. De gick ut på gatorna och krävde lika löner, stopp för våld och hot på arbetsplatserna och lika rättigheter som män i hela samhället. I West Virginia i USA avslutade lärarna nyligen en 9 dagar lång strejk och firade att den lett till 5% högre lön. I zinksmälteriet i Peru påbörjade arbetarna förra veckan en strejk, precis som kopparbetarna i Chile. Över hela världen, varje vecka, tar anställda till det starkaste och mest effektiva vapen vi har, rätten att säga nej, att lägga ner arbetet. Därför att utan arbetare, ingen profit. Strejkvapnet är det tyngsta vapnet i arbetarens arsenal. Det behöver inte alltid användas, det räcker med att det finns där. Vad hade vi varit utan detta? Ni kanske minns några av de landvinningar som strejken gett oss i Sverige. Kanske några av er var med 1995 när Toys R Us skulle etablera sig i Sverige med den uttalade avsikten att bryta upp den svenska modellen. Vi har aldrig skrivit något avtal med facket, skröt ledningen, och vi tänker inte göra det nu heller. Handels gick då ut i strejk. Det här var ingen match, tyckte Toys R Us, men de visste inte vad som väntade. Snart gick fack efter fack ut i sympatistrejk. Transport vägrade lossa av deras varor i hamnarna. Kommunal slutade hämta deras sopor. Seko såg till att de inte kunde motta post. Och för första gången gick Finansförbundet ut i sympatistrejk. De stängde resolut av kontohanteringen för Toys R Us. Nu kunde företaget inte ens genomföra några transaktioner. Efter 3 månader gav de upp och tecknade kollektivavtal. Och andra multinationella företag som kom hit gjorde likadant. För de hade lärt sig att den svenska arbetarrörelsen muckar man inte med. Men nu är strejkrätten hotad, och på flera platser i Europa. Så det är inte bara här det händer, utan det här är en koordinerad attack. Företagen använder sig ofta av vänster- eller socialdemokratiska regeringar för att göra detta. Och på så sätt hoppas man att protesterna inte blir så stora. I Grekland just nu har en ny lag beslutat om skärpta regler för när och hur fackförbund får besluta att gå ut i strejk. Och här har nu en utredning tillsatts. Och trots att så lite tid har nog en utredning aldrig fått, så går Ylva Johansson ut redan innan och säger att målet är att begränsa strejkrätten. Den här utredningen ska då göras av 3 personer. Det är en utredare som kommer från Sveriges kommuner och landsting. Sen är det en representant för arbetsgivarna och en för arbetstagarna. Och den representanten för arbetstagarna, Ronny Wenngren, han säger att han hade aldrig startat en utredning om detta. Att man redan har gjort tillräckligt med inskränkningar i och med Laval. Och att det här har ingenting att göra med det som händer i Göteborg. Därför att situationen i Göteborg, säger han, den har existerat i 40 år. Och att det finns få arbetsmarknader som är så fredliga som den svenska. Så vad är det här egentligen? Det här är ett beställningsjobb från företagen. Man använder sig av situationen i Göteborg för att ge sken av att nu är det för mycket strejker och det här är ett problem och vi måste inskränka strejkrätten. Men egentligen är det ju en lockout från företagens sida som har orsakat större delen av arbetsstoppet i Göteborg. Och genom att nu använda det här som ursäkt för att begränsa strejkrätten och begränsa arbetares rätt att själva välja vilket fackförbund man vill vara med i, vill man ta ifrån oss detta vapen. Precis som vi nu såg att sopåkarna här i Stockholm bestraffades med böter för att de vägrade gå med på lönesänkningar. Ska vi visa dem igen att den svenska arbetarrörelsen muckar man inte med? Ja! Säg igen! Kom igen, lite högre! Ja! Ska vi gå ihop och se till att stoppa detta? Ja! Ja! För vet ni vad? Vi kan om vi vill. Nästa gång vi ses, då tar alla med 3 kompisar. Och så blir vi fler och fler, okej? Okay? För vi ska visa dem att vi går inte med på det här. Tack!